Vi vill ju förmedla att det är viktigt att forskningen gör nytta i samhällsbyggnadssektorn. Vi vill också berätta om de nya satsningar som är på gång nu från regeringen och myndigheternas sida. Det är två viktiga syften. Sen vill vi också få med fler företag och kommuner på banan och satsa själva på forskning. Forskningen gör ju nytta i utbildningen. Det gör nytta också att utbilda doktorander. Det gör nytta också när det gäller kanske kunskapsuppbyggnaden hos de som jobbar och professorer och lektorer på universiteten. I företagen gör det nytta, jag tycker kanske framförallt genom att vi får ut utbildade människor. Vi får doktorander som har doktorerat och som kan jobba i företagen. Samhällsnyttan självklart på lång sikt. Och jag tror också en jätteviktig sak när vi jämför vår bransch med andra branscher är att vi har väldigt produkter med väldigt långa livscykler. Det betyder liksom att 50 år fram i tiden. Vi pratar om bostäder, vi pratar om energieffektivisering, men det intressanta är ju egentligen energiförbrukningen över tid. Samhällsbyggnadssektorn är så otroligt vid och den innehåller så många olika discipliner. Och för att kunna spetsa till vissa problem eller det som man behöver forska runt så behöver man ju forskningen för att kunna få bevis till att förändra och framförallt att få ett samhälle som är mer långsiktigt hållbart. FOI-propositionen innehöll en satsning på forskning om hållbart samhällsbyggande på ytterligare 150-200 miljoner kronor årligen och näringslivet förväntas bidra med lika mycket. Men hur ska vi använda pengarna på bästa sätt? Jag tycker att man ska lägga pengar på att fundera över hur processen i byggandet och samhällsutvecklingen funkar. Hur väl fungerar de samhälleliga processerna och hur väl lyckas man utnyttja de privata aktörernas kunnande och kompetenser i samhällsutvecklingen. Det kan handla om OPS, det kan handla om tillståndsprocesser, det kan handla om långtidsplanering. Det finns en massa sådana processer som jag tycker är viktiga. Här kommer man ju samtidigt, om man tillsätter pengarna så kommer man ju också indirekt att kräva motfinansiering från industrin många gånger. Och jag tror här att om behovet är rätt ställt så kommer ju då kvalitetssäkring bland annat styras ifrån efterfrågan i industrin, att det blir behovsstyrt det här. Så det tror jag är en del av kvalitetssäkringen. Sen så trycker man ju väldigt mycket på att man ska öka kvaliteten på universiteten när det gäller utbildningen eller forskningen. Här tror jag inte man är helt överens om hur man ska göra ännu. Byggbranschen och samhällsbyggnadssektorn har haft rykte om sig att inte ligga i framkant när det gäller forskning och utveckling. Men alla håller inte med. Jag tycker absolut att det finns ett nytänkande inom samhällsbyggnadssektorn och det hänger ju naturligtvis ihop med hela teknikutvecklingen som vi har sett framför oss eller som vi nu befinner oss i ett systemskifte. Och där tekniken och framförallt datorerna då naturligtvis genererar olika nya produkter som vi inte har sett tidigare. Man kan också göra andra sorts mockuper så att allt behöver inte vara en fullskalemodell för att man ska kunna sätta saker och ting i bevis. Plus att jag tycker då att just själva miljöfrågan och hållbarhetsfrågan har ju, som jag gillar då, att den har fått ett bra fokus. Om jag ser tillbaka på mitt yrkesverksamma liv och så jämför jag med mina studiekamrater från Chalmers som började jobba åt mer produktinriktade företag. Ja, det är klart att de har kommit med en massa nya produkter medan våra hus och broar och kontor ser ungefär likadana ut. Men sättet vi verkar i branschen har utvecklats otroligt mycket mer än vad jag tycker de har gjort. Det som jag tror kommer vara den stora frågan det är att engagera företag i själva projekten så att de själva har sina medarbetare i projekten som sen kan föra in den kunskapen till sina kollegor och i sina byggprojekt i det dagliga arbetet. För att de nya forskningspengarna ska komma väl till användning så är det ju viktigt att branschen får ta del av forskningsresultaten på ett effektivt sätt. Och så har kanske inte alltid varit fallet. När jag träffar forskare så tycker jag att man är ju väldigt intresserad av att sprida sitt kunnande. Sen är man kanske inte alltid så där jättebra på att göra det. Så där finns ju en uppgift faktiskt för till exempel IQ-samhällsbyggnad att hjälpa till. Ja, det finns ju en bild av att forskningen blir rapporter som hamnar i hyllan eller kanske i en skrivbordslåda. Vi håller på att jobba med att förändra den verkligheten. Det finns massa olika sätt. Det här personliga mötet tror jag själv är det överlägset bästa. När man har en individ som bär kunskapen med sig i nya projekt.
Men det är inte tillräckligt effektivt, så vi behöver också jobba med nya medier för att snabbt sprida ut resultat till olika målgrupper.